En felpass som kan ställa till det. Här kommer Viktor Andersson farande. Han har gjort 7 mål hittills den här säsongen, men det blir inte ett 8:e på denna. Kommer hörnan och den går i mål. Efter 9 minuter tar Ängelholm ledningen på hörna. Målskytt för första gången under säsongen för hans vidkommande. Och det är möjligt att det byt på ett till när Hedeborg chippar i mål. Och det är ett riktigt rejält misstag. Lagen på den övre halvan. Men det har man ju justerat lite aning och nu kommer möjligheten att skapa ett till. Är chansen till 3-0, men den här gången svarar Isarö för en mycket kvalificerad parad. Men det är ju stängt bland alla gulklädda, men ett skott får man iväg till slut. Därmed med centralt, här kan det bli någonting. Nilsson letar. Skjuter också på täckade spelare. Hedenborg kan skjuta, gör så. Och det är mycket bra räddning av Isarö. Returen går sedan över. Hedenborg verkar mest angelägen om att få lägga den dock. Det blir en frispark som går i mål. Och det är precis innan halvlek. Ängelholm, men man blir av med bollen. Här kan det bli möjlighet. Andersson letar. Och det är en mycket bra parad. Gulklädda Ängelholm. Som nu får möjlighet att göra 4-0. Är han inte offside? Nej. Ska det bli 4-0 här? Det blir det... Nej, det blir det inte.